Det är tävling, det är abborre, det är Perch Fight Lake X Edition. För första gången någonsin välkomnar vi konceptet XXX in i Perch Fight. I vanlig ordning ställs några utav Sveriges absolut bästa abborrfiskare mot varandra. Och i år helt utan vetskap om var de ska tävla. Just nu lider delar av Sverige enormt efter stormen Hans framfart. Och det värsta regnet på 50 år har precis passerat området där vi befinner oss på. Med det sagt kommer årets upplaga att bli mer utmanande än någonsin. Men nu är det dags för Perch Fight Lake X Edition. Nu kör vi! Perch Fight arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leach, polariserande solglasögon för sportfiskare. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Ursuit, safety and comfort for extreme conditions. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Hummingbird, simply, clearly, better. Minkota, fish for more. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Reglerna är oförändrade i årets upplaga och det gäller fortfarande att fånga 5 stora abborrar per dag för att placera sig högt i tabellen. Nytt för i år är att teamen tävlar i 4 dagar istället för 3. Minimummåttet är 30 cm och poäng delas ut efter var dags slut. Vid tävlingens slut läggs lagens 5 längsta abborrar från alla dagar ihop till en och samma score. Big Five är värt lika mycket som en hel dag och poängen de delas ut efter sista kastet är gjort på finaldagen. Innan vi drar igång årets upplaga lämnar jag snabbt över ordet till Andreas på Sportfiskarna. Dag 1 av Perch Fight och deltagarna har 6000 hektar nationellt värdefullt vatten att fiska på. Och nationellt värdefullt, det är det för att här finns det mycket fisk. Eller här och här. Jag är inte där, utan jag är här med en åtgärd som sportfiskarna har gjort. Här kunde abborren inte simma in för att leka tidigare. Men vi har öppnat upp den här lilla strömmande, slingrande vattendraget. Och nu finns det ett stort område här inne där abborren kan lägga sin rom. Och det arbetet det kan vi göra för att vi har er medlemmar som stöd. Är du inte medlem redan? Gå in och bli det på vår webb. Det är tidig morgon, det är abborrväder och teamen är på väg ut. Men innan det vill jag presentera årets nykomlingar, Team Shimano. Den här sjön kommer bli en rejäl utmaning. Det är ett klassiskt abborrvatten i Dalarna. Där lokalbefolkningen vet att det finns gott om fisk. Men precis som många andra sjöar i området lider den fortfarande av baksmällan från ovädret Hans. Sjön är hög, ståndplatserna kanske är annorlunda, men de finns här. Sjön är stor, över 6000 hektar har ni att fiska på och den är noterad som nationellt värdefullt vatten på grund av sitt fiskebestånd. Känslan är att det vi vet är att det är ostabilt väder, det är väldigt mycket nederbörd den senaste tiden, vilket gör att vattnet har gått väldigt mycket upp och ner, eller hur? Precis, precis. Och det kommer göra att fisket inte blir det lättaste, tror inte jag. Nej, men jag tror också att det kommer påverka lite, men det är samma för alla lag. Samma för alla lag, och det. Det känns ändå som en fördel när man är nybörjare på någonting, så är det fördel att det är svårt och att det är samma för alla. Det känns bra, men tufft. Men tufft, ja. Mm. Rätt naket, komma ut som sagt, fiska nya vatten, men otroligt så här inspirerande att få börja lägga ett pussel. Så får man se hur många pusselbitar det pusslet innehåller innan man springer på det. Men sjukt inspirerande tycker jag. Verkligen, verkligen. Varmt välkomna till Perch Fight dag 1.
Hur känns det, David? Ja, det här känns bra, men det är en ganska stor sjö så jag känner att det finns många olika taktiker man kan lägga upp. Det är lite ovisst här hur vi ska göra egentligen. Men jag tycker vi gör så här. Vi tar första kastet här, sen bara fiskar vi oss bortåt. Vi vet inte vad som erbjuds den här sjön, så att beten i vattnet. Ja. Jag tror det är så vi vinner. Försöker de tjuvlyssna också. Visst är det så, och det är jäkligt spännande. Gårdagen var mycket tissel och tassel och alltså, det är så här, i produktionerna, det är sjukt jäkla spännande. Det är lite mind game, man får jäklas lite med varandra. Ja, även om det är, liksom, det är på skoj, och det vet jag allihopa. Sen blir det allvar när man väl fiskar det på första kastet går, då är det på blodigt allvar. Ja, men det ska bli sjukt kul. Sjukt roligt. Sjukt här. Hänga på han, eller? Alla tänker alla fiskar det här blir. Jonte, han vet ju något. Ja. Fan, nu är det spännande. Nu är det spännande. Nu är det riktigt spännande. Två kvar, två upp, en här, en ner. De tar den nedre. Ja, verkar som det. Fan, nu är jag lite taggad. Första kastet, Perch Fight 2024. 2024. Det är alltid lite oroligt i början. Vi vet inte vad de käkar. Nej. Det gäller att prova sig fram liksom med beten och allting. Se vad de vill ha. Så vi börjar fiska med jigg. Och det vill de ofta alltid ha. Alltså när man har tre Lake X framför sig så är det faktiskt väldigt skönt. I alla fall ur mitt perspektiv. Ja, ja. Jag menar att slippa ha pressen av att har man rekat tillräckligt nog. Mm. Vi kommer alla gå in i den här tävlingen med kartblank. Ja, samma förutsättningar för alla. Mm. Helt fantastiskt bra. Jag är skittaggad, helt klart. Lake X, vi har ju ingen aning vad vi har att förvänta oss, vad de hugger på eller någonting egentligen. Eller vad vi ska fiska på, om det är struktur eller pelagiskt. Nej, precis. Men vi har några lite nya S i rockärmen. Ett litet nytt NED-sortiment. Mm, gjort i sån här TPM-material. Ja, stretchy, flyter. Skitfint. Skitsnygga är de. De hoppas vi kommer leverera. Och sen har vi lite andra produkter i repertoaren som jag tror kommer passa det här fisket alldeles ypperligt. Mm. Och vill det sig väl så tror jag att det kan vara en deal changer. Ja. Och det är på en så. Nej, kicken. Hade du en? Yeah. Vart framåt? Var det ett hårt hugg eller var det så här dragare? Ja, men nej. Men. På klona liksom, ja. Typ. Det kan ju lika gärna en två. Han markerade två. Att här bor jag. Här bor jag och inte du. Ja, nej! Jag brände en. Ja. En liten var det, jätteliten. Han satt i stjärten. Även om man är stressad nu och vill börja fiska, nu är det klockan 8 så att vi kan faktiskt börja fiska, men vi har väl lite som taktik att vi ska inte fiska innan vi ser något intressant att fiska på vår elektronik, för att den här är så stor sjö, det finns miljarder ställen i den här sjön. Men vi måste ha någonting att fiska på. Vi kan inte bara stå och fiska på en gryna för att den ser fin ut, utan vi måste hitta betesfisk och någon form av indikation på att vi har abborre på platsen. Ja, där har vi stim. Ska vi lägga några giv på det här då? Det tycker jag. Jag ska lägga upp båten bara rakt upp vänster. Rakt upp här har vi nu lite fisk. Jag kör en Molt Royal, tänker jag. Då blir det lite variation. Jag kör 18 gram. Ja, jag kör 17 gram. Vi tänker vi fiskar ganska fort nu med kädjiggar bara för att se om vi får någon reaktion, ja. Någon reaktion. Vi väljer att inte gå vid ån efter vatten. Vi tar den första kasten precis här i starten. Det är utloppet. Vem vet? Vi vet inte vad vi letar efter, David. Nej, men det här var det första vi såg och då testar vi det. Vi kommer powerfiska oss igenom dagen troligen och den powerrundan den startar här.
Ja, jag har ju följt den här tävlingen, de här produktionerna ett tag nu, så att det känns extra härligt att nu få kliva in i ett team här och kunna visa vad jag går för. Förhoppningsvis så går det vägen. Jag känner att vi har goda chanser. Jag och David, vi bor nära varandra, vi fiskar ihop ganska ofta, men det bästa av allt är att vi gillar att fiska på samma sätt. Det ska vara fart framåt, det ska vara kraft, ren powerfishing. Det är så vi kommer att vinna. Nu ska vi fiska på helt okända vatten. Jag känner att vi kommer behöva med oss all kunskap vi har. Och du vet David, jag har faktiskt börjat sammanfatta den. Nu jädrar, nu ska vi se om vi kan få den här grejen att fungera. Vi har valt att börja på ett ställe, så ett klassiskt ställe utanför ett grund, en ögrupp där det tryck i vatten och ganska mycket struktur och en risvas, mycket stora stenar. Vi har sett redan nu lite fisk på lodet. Länge sedan jag var så här taggad på en produktion faktiskt av någon anledning. När vi fick vattnet igår och började kika lite och såg hur det såg ut och bara, men det finns typ alla möjligheter och alltså risvas är något jag älskar att fiska. Jag gjorde mycket risvasa när jag var liten i mina hemmasjöar, så att väcker liv till minnen. Eller väcker minnen till liv. Jag kunde inte sova i natt. Jag kunde inte sova. Så. Vi gick och la supertidigt. Jag låg och vred och vände på mig. Jag hade myror i hela kroppen. Så jag är extremt taggad. Extremt taggad. Jag tror jag greppar en wobbly istället. Där. Ja. Såg rätt gött yes. ut, eller? Trycker på ankaret. Nej! Världens minuspoäng alltså. Du ska inte få skada någon mer. Intrycket av sjön är ungefär som man kanske tänkte sig den ändå. Det är väldigt stenigt. Grynnorna är steniga. Risvasan är bra utmärkta. Så ni som har hand om den här sjön, ni ska ha en stor eloge. Det är toppenjobb för ekosystemet och för oss fiskare att anlägga risvasar runt om, så att det kan fiskevårdsföreningar runt om i Sverige kan ta till sig det som. Alltså risvasar, det är bra för allt och alla. Det är så jäkla bra. Och den här sjön är exceptionellt bra. Det är väldigt imponerande faktiskt. Så det här är första risvasen vi fiskar runt. Vi kommer fortsätta fiska runt vasar och sådär. Se vad vi hittar. I år är vi ju på ställen som jag aldrig har varit på. Nej, samma för mig. Så det här är ju väldigt speciellt. Jag har fiskat gädda här omkring, men inte aldrig fiskat abborre i de här områdena. Nej. Så vi är liksom, det här är verkligen X-konceptet för oss alltså. Det är det definitivt. Ja. Jag har aldrig heller varit i området eller fiskat i närheten av där vi är just nu. Mm. Nej, det kommer bli värsta utmaning. Ja, det kommer bli tufft, men det kommer bli jävligt kul. Ja. Men en stor styrka för oss, det vi har kul ihop. Ja. Vi har väldigt kul ihop och det märktes förra året när det var tufft. Så det är lite lättare om man ändå kan ha en bra stämning i båten och bara fiska på. Alltså. Ja. Jag tror det är väldigt viktigt att man kommer överens som lagmedlemmar under att, även om det kanske blir tufft under dagen, att man har varandra som stöttar upp eller att man säger något roligt som tredje gången och gör så att man helt enkelt orkar med att fiska även om man är i en riktig dal och det hugger ingenting. Ja, ja. Så är det otroligt viktigt att man har en kompis eller så som man kan ha roligt med under dagen även om fisket kanske inte är som man vill eller önskar. Mm. Och så är det ofta. Där då, kolla. Höger flank. Eller vänster flank. Där var det fan nice fish. Tre stycken. Fyra stycken stora på sidescan. Du borde filma sidescan lite. Har du den? Ja, där, bra! Det är en bättre fisk va? Ja, det är en bättre fisk. Jag såg, de stod stora ut. Ja, det var nice. Det är lugnt, det är lugnt. Det är bra fisk. Den är fin. Yes! Tack. Där har vi första månaden. Perfekt alltså. Åh, jag sitter fast i dig. Åh, det är jävla kalabalik.
Vi litar ju på sidescan alltså. Ja. Det här är klassisk sidescan fisk. Bra. Grymt. Det är en fin fisk. Fan, att du såg dem. Ja, fyra stycken bara simma förbi. Ja, nu måste vi... Ja, det är jävlar alltså. Ja, ja. Men det är såna där moment vi måste ha. Fem stycken såna. Ja, du vet, den högg i droppet. Ja, men jag såg dem. Det var ju nog pelagiska fiskar, eller? Ja. De var uppe i frivattnet. På en scoutshed. Det sviker aldrig. Första godkända då, Petter? Ja, kul. Och den är fin också. Ja, den är fin. Vi får leta fram vågpåsen. Och första fisken har vi på... Yes. Oj, 8-2 va? Nu kommer en båt. Där. Nej! Bränn den. Jag brände den av den. Åh! Ja, den klippte padden på mitt bete här, precis efter Manuel tog den här fina. Vi såg dem i stora fiskar alltså. Jag hängde fan på att det var större fiskar i det där stimmet. Där, missade det. Ja, men jag bara vevade upp den i frivattnet. Helt sjukt. Där, bättre. Ja, nej, det är ingen stor, men den kanske godkänd. Ja, får vi ihop en 30 bara så kanske vi kan få 30. Ihop något papper i alla fall. Eller? 29,5 typ. Där ja. Nej! Där var en sån nu. Ja, den var en sån björn. Jag tog den igen. Ja. Där är det bättre. Ja, där är bra fisk. Här är bättre. Ta det lugnt bara. Oh, det är chanser! Yes! Nu kommer vi. Team Söder igen alltså. Det är samma size. Ja. Och den har varit grymt. Bra. Oj, den, här, den är större. Den här nya färgen. På scoutshed. Nya mjukare gummit. Kiwi heter den. Ja, vi har tagit oss tid att åka runt och leta. Leta verkligen efter fisk. Då fiskar vi in mot en grynna. Och så såg vi fyra fiskar på sidescan. Utåt andra hållet där vi inte fiskade egentligen. Och kasta maner fick hugg direkt. Vi har missat några fina fiskar och nu fick jag den här då. 800 blank. Två fiskar till i den här kalibern. Och gärna lite större, då är vi med. Jag tror vi har en varg här alltså. Kolla på sidescan. Ja. Vår taktik hur vi kommer hitta fisken, det är att leta den med hjälp av sidescan och ekolod. Vi vet ju inte var vi ska fiska, vi får titta på områden innan, söka av dem. Sen när vi kommer till området, då kommer vi börja fiska bottennära och men även högre upp i vattenlagren. För de här abborrarna känns ju rätt flyktiga om de jagar bitesfisk, så att du behöver säkert inte bara fiska botten. Det kommer att vara alla vattenlager. Mycket kedjiga kommer vi fiska, tror jag. Ganska fort, tunga skallar, så vi får resultat så fort som möjligt. Mm. Och hittar vi fisk på ett område och slutar hugga, då kommer vi gå över och finessfiska med nedbeten och Carolina rigg möjligtvis. Och bara kräma ut allt som finns på den platsen. Mm. Ja, pressen var ju inte på oss förra året. Nej. Vi hade aldrig varit där uppe och fiskat. Nu tog vi hem det. Mm. Jo, men det var ett tight race mot AB. I år kommer det inte bara vara vi mot AB. I år kommer det vara vi mot alla andra. Ja. Så känns det. Oss. Ja. Så känns det. Jaha, vi har hittat andra. Andra änden på grundet. Andra änden på grundet, ja. Såg lite betesfisk, såg intressant ut, så det känns dumt att bara lämna det, eller hur? Ja, vi måste ge ett försök i alla fall. Man vet ju aldrig vad man kommer hitta efter det, så man måste allt som ser okej ut, bara testa. Så vi varierar oss, vi fortsätter med lite Carolina, va? Ja. Där. Är det så? Ja. Inne i gäset? Ja. Ja. Det där är 30, va? Är det inte det? En bra dag? Ja, på gränsen. Så, ja, World Minnow. Man måste liksom locka ut dem från gräset, för de står och gömmer sig där inne. De är väl väldigt rädda för de andra predatorerna. Men det jagar en skrake i gräset. Jagar en skrake. Ja, det är kanske där som står det. Här är ingen 30. Men det är jättefina färger på dem. Så den är 11,5 cm jerkbait som är suspending.
fiskar ner på ungefär en till en och en halv meter kan jag göra, beroende på också då vad du kör för lina. Jag kör fluorkarbon som huvudlina här, så jag får ner dem lite mer då. Men den har ju flashboot-systemet då, som skapar en riktigt het attraktion för fisken när du pausar betet då. Sen har den ett kastsystem, så även om det är lite vind ute och lite dåliga förhållanden så kastar det otroligt långt. Så jag krigar vidare med det här. Mark, vad säger du? Vi har provat de här områdena. Vi sprang på lite småfisk här i ett litet coolt gräsområde. Men det är that's it, och de är alldeles för små. Så egentligen var den plan A. Nu kör vi plan A. Vi körde plan B först. Det är en liten sån vi specialare. Ja. Men nu kör vi plan A. En lite förflyttning och kanske försöker söka nu lite liknande av det här. Det här gav vi, det enda stället som gav fisk var gräs på ett grunt ställe. Ja. Det andra stället, ja, vi fick i och för sig några sån små. Liksom. Men här var det fisk liksom. Ja. Så vi tar upp och åker. Yes. Team Shimano och ABU jobbar sig från rampen och bortåt, medan Team Rappala tog en lång båttur redan från början och befinner sig nu på andra sidan sjön. Ja. Bättre? Ja, det är bättre. Ja, nu var det i alla fall. Det gjorde det. Lite. Fan är mig. Jag är på gränsen alltså. Det var på men gränsen. Jag hugger hårt. Ja, den är nog prick. Prick 29,5. Ja. 31. Ja. Klarar du skärm? Ja. Ja, jag ska nog kunna hantera den där själv, det tror jag. 4 hektars borre. Ja, första godkända. Vi låter den gå tillbaks på en gång. Så där. Oops. Fick den på faktiskt ett helt nytt bete från Rappala i den helt nya Crush City-serien. Den är faktiskt världspremiär. Första gången som Rappala gör softbaits. En hel serie med beten som vi kommer att prata mer om under dagen. Jag har riggat den här på en VMC Moontail-skalle för att få lite mer volym. Jag hade hoppats på att få bort de lite mindre fiskarna och få större. Men ja, en fisk är alltid en fisk, så kanske är något på spåren i alla fall. När vi ställs inför sådana här utmaningar som Lake X i det här fallet i en sån här sjö, så har vi diskuterat att vi kommer att ha ett öppet sinne. Och just den här specifika sjön så har vi sagt att vi kommer försöka hålla ett väldigt högt tempo ja. I vårt fiske. Att vi inte fastnar någonstans och nöter ut, utan vi kommer röra oss mycket, vi kommer fiska ja. Olika typer av beten ja. Relativt snabbt för att hitta något svar där vi kan lägga mer tid, om vi nu hittar det. Ja. Och det innebär att vi kommer leta fisken pelagiskt efter stim på kanter, på djupare områden. Vi kommer leta efter risvasar, vi kommer leta efter grynnor, stenpartier. Ja. Olika typer av beten, olika typer av strukturer. Det är ju det. Och inte fastna i något, utan hela tiden on the move. Yes. Lake X har hittat sin väg in i Perchfight 2024 och vi är supertaggade. Nu ska vi ut och hitta vårat Crush City. Nu kör vi. En sån här chans får man bara en gång i livet. Så är det. Nu kör vi. Oh ja! Bra. Ja, det är så typiskt. Vi skulle precis dra ifrån den här grynnan vi hittat. Och då tog vi en lov in på grynnan. Och hittade då en rejäl laddning med vad vi tror är småborr. Och lite större individer också faktiskt. Så vi blir kvar här en liten stund i alla fall. Får vi se vad som händer. Nu har jag en. Nej, han släppte. Den var 2 hektos kanske. Rappala är där. Men vad gör vi, Jonas? Ska vi röra oss? Ja, jag är på dem nu här. Vi ser. Precis fått in det till båtkant. Oj, det smäller här nere. Där har vi en. En OK? Ja, den är stonkis. Ja. Den är 30. Ja, den är 30. Oh. Vår okay. Första poängfisk. Ja, han är 30, 31 ja, till och med. Typ 30. Vår första lilla fyra. 340 gram. En liten gynnare. Vår första poängfisk. Så den får gå tillbaka, så tar vi några ännu större nu. Hej då, lilla vän. Klippte en pigcrow på våra SSS-skallar. Sjukt bra kombo. Släpar de här över botten så
snaskar de. Kan man hålla botten ordentligt? Ja, gött. Nollan spräckt. Ja. Gött. Nu kan de bara bli fler och större. Ja, mer runt gröset. Det är väl bra. Det blir jättebra. Var tog de vägen, de där gynnarna? Tror du? De är här. Någonstans. Jag tar ett långkast åt skogen. Så. Nu har vi testat runt lite här på olika ställen. Vi började ju strömmande vatten, sen körde vi lite djupare flak, sen har vi testat några grinner och nu är vi faktiskt, nu har vi förflyttat oss en bra bit in i ganska grunt, leta lite ifall det kan finnas abborre här. Vi ska in på lite speciella platser som kanske inte de andra teamen har testat än i alla fall och som kan erbjuda ett lite eget fiske som kanske skiljer sig från resten av sjön i alla fall. Så vi får se. Kanske går vi bet här, men finns det en god chans på att det står lite abborre även här inne i grunt? Ja, men jag tror de andra har börjat fånga fisk. Det är definitivt lag som har börjat hitta vad de ska göra. Så det hoppas jag också. Det är roligt. Men vi är inte intresserade av att bara fylla protokollet. Vi måste hoppa högt här om vi ska kunna vinna det här, tror jag, för att de här kamperna, de är hårda. Det krävs att man har de verkligen största abborren, annars är man borta och då får man leta lite i periferin. Men än så länge har det inte gett resultat. Herregud vad mycket fisk det. Ja, här ska det ju gå större fiskar i närheten alltså. Ja, måste du göra. Ja. Den här är godkänd. Till och med fyra. Stenhårt hugg på tjärtvistolvan alltså. Jäklar vilket hårt hugg. Jag tycker om lite större betorna. Ja, det var godkänd. Godkänd. Första. Ja, vad starka de var. Snyggt. Tjärtvistolvan, den bara sopa i sig den. Bra att kasta ut och sen direkt. Ja. 0,60. Ja. Nice. Superfin alltså. Bye bye. Kul. Kul att vara igång. Alltid som en nya sjö. Det tar ju lite tid att leta runt och sådär. Och sen hittar man något man tycker är fint och något man inte tycker är fint. Och... Nej, det är kul. I vanlig ordning tar det tid att bekanta sig med en helt ny sjö. Men några av teamen, de börjar sakta men säkert att lägga pusslet. Den är nog godkänd då. Vad stark. Kör ju på lite nedmask nu också. Det är stor men den är godkänd. Det är det vi vill ha. Mm. Där vi ska börja. Ja då. Så där, vi har lite fisk här i området men de är sega så satte jag på en nedworm bara. Med typ en 5 gram skalle och kasta ut här. Det är som 8-9 meter djupt. Och skrapa upp dem. Och 52. Yes. Där. Och en liten nedworm. Ned är ju, ibland är det så fruktansvärt effektivt alltså. Alltså ned, den typen av metod med de här små flytande maskarna. Alltså den är så sjukt effektiv på fiskar som är sega, som inte riktigt, ja men helt apatiska. Det är någonting med det. Jag har sett det vid så många tillfällen nu hur du bara kan få fiskar att nappa. Det är helt sjukt. Så man behöver inte ett speciellt spö för det. Vi har finess nedspöna. De är liksom framtagna för det. Men bara att ha några nedmaskar med de här platta skallarna i sin låda, alltså det är verkligen att rekommendera. För när de är lite sega, och nu vet vi ungefär, vi vet att det är fisk här. Och det är då man plockar fram det. Det är ingen sökarmetod liksom att hålla på börja dagen med. Men
Och kom ihåg det, alla som har de här flytande maskarna, de reagerar med vanliga jiggar, så de kommer smälta om man lägger dem i samma låda. Så ha Ned-maskarna i sina påsar de kommer med, eller i en separat låda. Ja. Kändes det bättre eller? Va? Kändes det bättre? Kan inte säga. Jo, kanske lite. Nej. Sitter den till alltså? Ja, de är små. De är jagade precis som de andra här. Det är gräset. Ja, igen. Ja, det är hur mycket som helst. Ja, kanske. Nej, den är för liten. De där magiska 30 cm. Ja, här. Oh, den där är godkänd då, va? Tror du? Nej, den är nog inte det, va? Ja, kanske. Jo, den har vi då. Den är fan 30, Pelle. Är det så jävligt? Ja, eller? Jo då. Den är godkänd. Den är 30. Va? Den är 30. Ska vi väga då? Så ja, byter i den. Jag ger mig. Första på pappret. Oj, gubbe. Oj. 0,29. Bra gubbe. På pappret. Härligt. Ja, det är gott. Skönt. Bra. Det är 3 hektar närmare vinsten. Varsågod, ta den. I och gräv. Får man simma tillbaka. Nu säger vi så som en kompis till mig sa. Toven till, så har vi 2. Ja. Ganska skralt resultat så här långt, men Söders i ledning med 2 stabila abborrar. Vi vet sedan tidigare att det tar tid på Lekex, så det här är inget resultat som kommer stå sig. Det är lyckomintet. Den gjorde så Petter fick en 3 kilos. Jag har fått en 2,8. Och nu ska vi ta hem guldet på Perch Fight 2024. Där hade vi ett hugg i alla fall. Jag hade också ett hugg. Vilket jävla hugg alltså. Det finns fisk i sjön. Ja. Har du en? Ja, jag bommar den igen. Där. Bättre. Liten. Nej, liten. Men det är en, det är en godkänd pointer i alla fall. Ja, härligt. Bra start. Ja. Bra start. Nu var jag nere i bot med min offset-rigg. Busar runt bland buskarna. Nu kom den här. Ja, det här är läskigt. Han har varit och busat in i min hand redan, så att ja. Vi väger den här nu. 500 gram blankt. Det är klockrent, det behövde vi. Vi behöver några till sådana här så vi kan fylla pappret. Alltså, men jag tror de är här. Alltså, vi har inte bara hittat exakt var de är. Nej, vi har ju bara hunnit kasta några kast. Det är 50 kastet typ. Sten. Va? Ja. Där ja. Vänta. Jag nädda upp den rätt. Jädda? Nej, jag tror att det är en bra borre alltså. Ja, jag ser. Det ser ut som en bra borre. Ja. Kan vara dock jädda. Nej, det är en borre. Det är en borre som är stor. Men den är jättestor. Eller, är det en borre? Jag vet inte. Men den rörde sig som en borre. Ja, det är så borre! Borre! Oh! Legend! Fy fan, vad gott! Vi tog den på Nedmaiden. Du vet, vi har sett dem, och tar inte. Nej, och så har du duttat med den här nedden. Och det här känsliga spöet. Alltså det är så skönt hugg var det. Det här är en stor fisk. Ja, och det finns fler. Ja, den här abborren bara smashade Nedmaiden. Så att det stod härliga till. Och det här är en riktigt fin borre. Det är en jätteborre. Jätteborre. Ja, vad kul. Ja, vi ska väga den här nu. Men nu är det lite hett. De kommer fram och tillbaka ur båten och vet du, tar betorna. Och den här högg stenhårt verkligen. Det är, kolla på fenorna på den. De har så här riktigt extrema spikes. 0,88. Yes. 0,88. Yes. Det där var så jävla bra.
Ja, vi har hittat ett enormt stim, men det verkar bara vara smått. Men det vi gör nu, Måge har bytt till en drop shot rigg så han kan fiska väldigt sakta och statiskt. Och jag kör faktiskt med en jigging shadow wrap, en större balansare. Men det är inte bara på vinterfiske som den här funkar bra. Den har ingen nosögla med krok fram, just för att man ska kunna kasta den effektivare på spinnfiske till exempel, och att den inte trasslar sig lika lätt. Så det här är ett bra bete och det är en bra teknik för att kunna avgöra vad det är för fisk i stimmet och framförallt vilken storlek det är. För det är otroliga mängder betesfisk här och tyvärr bara småabborrar än så länge. Bra. Det är en bra borre. Det är en bra borre. Första spot, eller första stopp efter. Nästan efter lunch. Kanske inte så bra, men den är godkänd. Bockar ju duktigt. Ja, den är godkänd. Den är vår största idag, det skulle jag säga. Vad var det? Om det nu är en... Ja, det är en pike. Nej. Oh, den var så jädsprattlig. Eller är det abborrsprattlig? Ja, ja. Det är gött med puls, så blir man varm. Kör på. Ja, det där. Vilken luren drejare. Ja. Här har ni den. Narren i förklädnad. Och här ser ni. Har ni tagit gäddor över nacken, då är det en tendens att man kan trycka in gälen lite grann. Yttre gälbågen. Då ska man göra så här. För att släppa ut dem. Annars kan det störa syre till försön. Men vad går tillbaks? Nu! Du har hågen bredvid dig, jag kommer fan inte bort. Vänta. Bra, Mogge. Vad gött. Var det för någonting? På The Kickman. Har vi ankrat? Ja, absolut. Vi ankrar. Ja, ibland känns en 5 hektos som en 5 kilos. Fan, vilket jävla PB är det där. PB är lättnad om inte annat. Sån liten gynnare. Fin han var. Ja, jättefin. 640 gram då. Härligt. Kul. En till fisk på pappret. Sakta men säkert. Ja. Fullt papp. Nu brände han den bakom där. Snyggt. Jag släpper tillbaka den här så ska jag hova till snacks, Jonte. Nu sitter de, David. Jag känner nu det på oss. De. Alltså, vi har raceat runt halva sjön, testat det vi vill testa och nu ska vi bara fånga dem. Ja, det är inte så svårt. Nej, det är inte så svårt. Nej, jag brände den där. Det där var ett hugg. Jag missade precis ett hugg, det var inte bra. Det kändes som en abborre, det var nog inte den största, men ändå skönt och ändrade lite taktik. Jag bytte från jig. Det här är någon sorts rattlebait som man fiskar på botten. Det här är en rattling powerblade. Den ställer sig så här och har rasselkammar i sig. Den är lite, ett litet specialbete. Det är inte det betet jag kastar mest. Men jag tycker att det är ett litet sån här SC-rockare. Men när fisken är riktigt trög. Låt den där ställa sig. Hoppa till lite, rassla. Vem vet vad som kan fungera. Jag tror det är väldigt viktigt när man har svårt i fiske. Att man får ju absolut inte bara harva på med sin gamla favorit hur länge som helst. Man ska inte byta bort sig hur mycket som helst, men man ska experimentera, tror jag. Experimentera, blanda med safe cards. Tids nog, då kommer man hitta både plats och metod. Framförallt, ge inte upp. Nu. Bra, David. En godkänd den där, va? Den här kan fan vara. Ta den direkt bara, David. Ja. Ja. Den är nog tyvärr inte godkänd den här. Den är väldigt liten. Men det är en abborre i alla fall, så det är alltid något. Vi är igång efter lunch och får rätt art i alla fall. Vi släpper in och tar den som är, ja, åtminstone 5-10 cm längre. Världsmackare i en riktig bjässe på 220 gram. Den här, nej, han är inte 30 den här heller. Nej. Vi har hamnat i 29 cm träsket, Adam. Ja. Vad ska vi göra? Sluta prata småländska. Han är 20. Småländska. Han är fast.
Han är 29, du. Fin liten gynnare, men... Helt hjälplöst. Liten gynnare. Den här fångar many fish, pigsty gecko. Men den fångar också stor fisk. Om det finns några på platsen. Ja. Adam, ja. Jag har den. Fast den här är nog inte bättre. Nej, det är en sån där 28. Den här kändes bättre vid hugget. Okej, okay. Det är coolt. 28 centimeter, knallefjärt. Nu kommer de på löpande band. Hela tiden behalar upp abborrar, men de är för små. De är för små. Vi har hamnat i små folksträsket. Smålis. Little perch swamp. As they say. Ja, nu har jag en till. Den här är bra. Den här är bättre, Adam. Den här är bra. Den här är riktigt bra. Den här är riktigt, riktigt bra. Oh, vänta. Ah, den här är riktigt bra. De går här. Ja, det gör de verkligen, du. Den känns inte så tung, men den är nog... Den är jättefin. Den här är en sjukt fin abborre. Monsieur! Jo! Snyggt, Jonas! Riktigt jäkla snyggt! Trägen vinner! Ja, verkligen. Pigster gecko. Kom ihåg det, folket. Kom ihåg det. Pigster gecko. Vårt nya näbbete. 760 gram abborre. Den här var viktig. Nu får den gå tillbaka så ska vi fånga lite flera. Då går de här också och patrullerar bland de där småttingarna. Hej då! Hämta mormor! Den satt som en smäck. Nej, släpp det. Helt sjukt, så ta den superförsiktigt. Det där var en liten rackare. Nu har det kommit upp från botten, så nu tar den innan den sjunker ner. De här små som är frivattnet som tar. Eller riktigt små. Gud ska veta att de andra var små, men... Sjukt. Bara lyfter betet. Det är en gigant direkt, men godkända. Härligt. Rätt vad det så kommer, så större. Vad plockade du fram nu? Jag kör med dropbiten. Jag drar en liten förflyttning nu. Vi får lite fiskar, men det är inte riktigt den size som vi behöver. Så vi kollar reda på lite mer och så får vi se om vi kommer hit kanske lite senare under dagen. Det är så mycket fiskar, det kan lätt vara ställe att komma tillbaka till. Ankra här då. Börjar bli lite betesfiskar på höger sidan. Det går lite segt alltså. Det är väldigt, väldigt svårt fiske. Nu har vi dock hittat en liten fläck med en risvase som håller ganska mycket fisk. Så försöker egentligen bara ligga nära den och göra korta kast och försöka beta av den med ned här. Och bara hoppas på att det står någon tjurig större fisk där. Som man möjligtvis kan lura. Nu är den godkänd. Den är godkänd. I alla fall sista fisken på pappret. Perfekt! Oj, oj, oj. Äntligen hittade vi lite struktur i form av risvase. Första kastet. Nej, det var väldigt så här, klassisk grej. Första kastet med tjädertills 14. Så small en fisk direkt. Och sen ingenting mer. Och det är självklart, det är inte den sista fisken som stod där. Så vi bytte till ned. Första kastet smalde, andra kastet smalde. Så
ibland är det så jäkla bra att bara byta bete, även fast man har fått på första kastet. Det är någonting med det där, typ som att resten av gruppen såg att det där var inget bra för den som åkte iväg och blev stressad. Men det är jätteofta det är sådär. Första kastet får man fisk och sen dör det av. Och så byter man bete och då ska man gärna byta storlek, rörelse, något sånt liksom. Och så smäller det igen. Skitkonstigt. Man kommunicerar bättre än vad man tror, det tror jag. Jag drog bara, loss oss lite. Aha. Se om vi kan mera lokalisera den. Ja, yes. Bättre Pelle. Håll. Bra gubben. Härligt Mark. Ja, den är bättre. Eller ja, alltså bättre än de vi har haft. Ja. Men det tar vi. En gädda. Det var den gädda. En liten gädda, ja. Det var den jag såg. Ja, tack. Den var jobbig storlek. Ja, men det, så är det. Den där gjorde ont! Ja, jo, men nu det är fisk till vänster också. Se, nu kommer de upp. Mm. Det är smått. Det är små jävla skitar alltså. Det är därför. De är hela vägen upp. Du vet, de är fan upp under båten nu. Är det så? Ja. Åh, ser du? På båda sidorna. Kättebejt eller gör någonting. Kommer de gå ner igen. Det är någon prick som ser lite bättre ut, men vad fan, vi behöver ju bara ha. Hur svårt ska det vara? Nej. Men fan Mark, vad ska man göra? Alltså jag känner så också, vad har vi för det, vi behöver inte ha några i monster heller. Nej, det är ju det. Allt på pappret är bra. Ja, de är så små. Ja, visst är de det? Ja. Är de på din eller? Ja. Vi kan skita i det här nu. Ja, de är så små. De där är såna där. Det är mikro. Såna. Varför står de här liksom? Ja, nej. Det är bra. Nu lägger vi inte mer tid här. Nej. Ja, abborrarna kastas inte direkt upp i båtarna just nu och teamen kämpar för att ens hitta godkänd fisk. Söders är just nu ohotade i toppen och det krävs en del av de andra teamen för att ta sig dit. Som ni märker har teamen fått sina lunchrapporter och med det sagt i hela första dagen avsnitt 1. Okej, håll tummarna nu, Pia. Ja. This is the way. Kolla, glida. En boll loss. Ja, den loss. Det var ju massa borrar som var med upp, men jag vet, den kommer ta på det. Det här känns rätt. Vet, hade det varit lite, fisken hade varit igång så här ordentligt. Mm. Då hade det ju liksom kunnat varit. Det hade bara flygit dit i skytan här, tror jag. Miss. Helt otroligt. Där, jag har en bättre fisk. Oh. Kom igen nu, baby. Oj, det är en stor abborre. Det är en jätteabborre. Jag är så nervös, Petter. Den är stor den här. Ja, jag vet. Den är jättestor. Kom igen nu. Oj, det är en luns här. En luns till! Yes! Fan, vad skönt. Fan. Alltså, jag älskar när det blir sådär. Oh. När grejer och ting går i lås. Det är dagens största, tror jag. Jag hoppas det. Och på Ned Maiden igen. Vilken firre, ja, det är dagens största. Det är dagens största. Fan, kul alltså. Nu. Oh. Nu, du. Oj, vilken fin borre. Och det var flera under. Ja, jag såg. Det var tre, fyra stycken under. Där är vi första kilot den. Den väger 1,06. Ja, allt gick enligt plan. Ja. Men det är, fisket är inte igång. Och det är de här små betena, långsamt fiskat, som får dem att ta. Ja. Det är konstigt. Alltså, allt är olika från sjö till sjö. Mm. Och vi lär oss något nytt hela tiden. Ja, vi har aldrig fiskat så här förut. Nej. Så att, ja, allting händer när man fiskar. Mm. Men nu ska den här fina fisken få simma tillbaka igen. Vi måste ha en till. Ja. Alltså det känns så jävla bra. Alltså 1,000 också. Ja. Uh-huh. Vad har vi nu då? Nu har vi fem stycken. Jag gissar på typ 3,5. Snabbräknat. Ja, jag var så jäkla nervös att jag skulle bomma den. Alltså det är till hovning eller något. Ja, men det är så tunn liten krok, allting så jävla. Nätlina, allt är så tunt.
Ja, men jag sa att det kan vara lite större. Lite större. Kan vara. Ja, upgrader. Kul. Den är definitivt större än min. Men hörru, du lockar in dem. Helt som, ja, det är som planen är liksom. Det är helt galet. Ser man. Ah, man blir så stressad. Ah. Men så man bara helt plötsligt så bara, är de här? Och så är de borta. Så är de här, så är de borta. Kolla. Och scout ned igen. Det kan vara en liten uppgradering om vi tur. Vi kan väga den lite bort. Ja. Ja då, det är en upgrader. Det är en upgrader. Vad roligt. Ja. Vi kastar allt möjligt, men det är nedbetet som gör skillnaden. Vi får alla lite bättre hugg på det. Så nej, vi måste fiska vidare här. Det finns större, jag känner det i mig att det finns större på den här platsen. Fler. Och vi släpper i den här på en gång. Den här heter Scout Nedmade. Det som är lite roligt, nu är den här helt slut så jag ska byta den. Men det som är lite roligt med det här betet, det är att jag har faktiskt varit med och tagit fram det här. Och ritat det. Och det som gör den lite speciell, det är att den har en, normalt sett ser fisk ut med fenan så här, men en liten omvänd paddel, så att man, när man jiggar den så ska den trycka lite mer vatten. Och sen har den två små fenor här, en är av nu då, men för att den vibrerar lite grann i dropperna. Så att även funkar utmärkt att fiska den här pelagiskt, när man har blivit väldigt långsamma dropp. Men såklart även som ett vanligt nedbete på botten då. Så det här är en cool liten unik nedbete. Måste det vara. Nu har jag en. Eller är en gren? Har jag. Eller en gädda. Jag har något. Gren, gädda. Eller stor abborre. Jag har stor abborre, David. Är det det? Ja, ja. Fort. Vänta. Oh, vänta. Är det på riktigt? Ja, det är jättefin abborre. Nej, det var en gädda. Jag såg inte vad det var. Alltså. Det var en abborre, ja. Jag tänkte det var en slank jävel. Ja, man har ju en miljon olika tankar om taktiker och platser och beten och allt vad det är. Och fundera på varför i helskotta får man ingenting. Nu har jag något bara för det. Bra, David. Det här kan fan vara en abborre. Det här känns jävligt mycket som en abborre. Nej, alltså... Men det är små gäddor här, alltså. jag orkar inte. Nu. Bättre. Ja, kan vara. Det här måste vara en abborre. Ja, bra jobbat, David. Alltså, jag sent, vet jag aldrig. Men... Gör det här godkänt. Sent ska syndan vakna, David. Ja, min nollan. Bra jobbat. Fan, nu, äntligen. Ja, men nu, David, nu tar vi dem. Det är nu vi kommer. Nu. Åh, jag har aldrig varit så här glad för en halv kilos abborre. Grymt skönt med dagens första godkända fisk. 570 gram, det är ingen bjässe. Men den är heller inte mikroskopisk, så jag är supernöjd. Den tog på en Berkeley Pulse-tjäd. Lite betesfisk-imiterande färg kan man säga. Stått och fiskat med den nästan hela dagen och haft lite hugg, fått lite småfisk. Nu kom den av duglig storlek i alla fall. Nu behöver vi fyra till, sen kanske vi är med i matchen. Ja, Mogge, en timme kvar och vi är tillbaka där vi började morse. Ja, och vi har första spotten där vi brände fisk. Ja, och vi har väl tänkt att gnugga här. Det är en relativt stor risvase i anslutning till... Ja, men det är såklart nära land så det blir grunt. Nu högg den när jag står och pratar. Det är en liten fisk. Så... Det där är också orsaken till varför man har solglasögon på sig, och även när det är mulet. För det som det så får man en sån där, träffar den i ögat så är det dumt. Nu är det sol och härligt. Men som sagt, sista timmen här då. Stora djup utanför, rätt grunt här inne, risvase, vinden ligger på, solen. Alltså allt är ju skolboksexempel för abborrfiske. Det gäller ju bara att abborrarna fattar det också. Mucha. Hoven. Man
Kanske, kanske. Ja, men den är 30 i alla fall. Vad körde du med? The Kickman. 270 gram. Bra. 30 centimeter prick. Ja, ja. Bra, bra, bra. Det är en sån där fisk som man bara blir glad för på såna här produktioner. Nej, inte bara. All fisk är kul. Förtisar där på andra sidan sten. Oh, jävlar! Är det här en borre? Då är det en bra borre. Jävlarns, vilket hugg! Är det en perch? Nej, det är en sån där illbatting. Illvasking! Tack, Adam! Tack, goda gramma! Åh, gud, när det, alltså, det var sån perfect stonk också. Här, ja, i början det bara tung, tung. Och sen bara, nej, det här. Kräftcruncher här nere liksom. Det här känns inte bra, tänkte jag. Men... Mm. Två fisk ska vi ha. Ja. Alltså det är typ... Ja, för att fylla pappret, ja. Ja. Och sen ska vi ha en för Big Five, eller två, eller tre. Ska ha lite fisk. Vad fan tror vi? Kvart kvar, det hinner ett kast. Det är ingen mer att flytta på oss med än de andra lagen. Jag vet inte fan. Jag tror det har fortsatt ganska segt. Vi har haft en seger. Mm. Från vad vi hade förut. Sjukt att det enda man kan hoppas på nu är Tobbe Blank. Det känns som ett scenario som är otacksamt att ha i en tävling. Hoppas Tobbe Fränstam har fått noll fiskar. Det är vår enda räddning. Vi hoppas på att Tobbe Blankar nu. Vi får två poäng, va? Den kommer ju inte hända. Nej, det kommer inte hända. Men det, man får ändå hoppas på det. Det är vår enda chans att få två poäng. Ja du, vi får nog erkänna oss besegrade av den här sjön. Jag tror också det, David. Jag tycker att vi har kämpat bra. Alltså, ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, vi har inte gett upp. Vi har kört så att det är stenhårt. Ja. Men jag vet inte vad jag ska säga. Jag tror att de andra har gjort det riktigt bra, några av dem. Men jag tror också att vi har haft lite otur. Mm. Tror att vi har testat ställen som eventuellt har varit bra, men de har verkligen inte varit bra när vi har varit där. Vi måste ha åkt om fisken, tror jag. Ja. Ja, då kollar vi det här. Ja. Ja, vi har gjort det jobbet vi kan idag. Vi är nöjda, eller hur? Ja, vi skulle kunna haft en stor fisk till. Då hade jag känt mig helt nöjd, men ändå. Men det är svår sjö, svår dag. Aldrig varit här. Nej. Jättestort vatten. Mm. Så att... Nej, jag tycker vi har gjort ett bra jobb. Men nu får vi se vad scoreboarden tycker. Inte helt oväntat hittar vi Söders i topp på 4210 gram. Mycket imponerande och spel mot ett mål idag. Grattis! Åh, fy fan vad skönt. Och på det är riktigt? På riktigt, riktigt svårt fiske. Alla har ju, måste ha kämpat i hjärnet. Ärstligt av sig. Det är helt stört. På en andra plats gratulerar vi Team Westin. En andra plats. Det är alltid bra. Nej, det är grymt. Skickar vi in oss i dag två med god vigör. Absolut. Ja, vilken dag alltså. Ja, tufft fiske. Mm. Riktigt tufft fiske. Men kul. Alltså att något lag ändå lyckades visa hur man ska göra i den här sjön. Ja, verkligen. Herregud. Tredje plats med en total på 1340 gram hittar vi CVC. Vi är trea. Ja, men titta. Kolla där då. Söder sportfiske. 1068-30. Det har varit bra. 1068 80 820 850. Hatten av, grabbar. Ja, hatten av. Oj. Ja. Övriga placeringar går i ordningen Rapala, ABU och Shimano. Det här innebär att ställningen efter dag ett ser ut så här. Ja, det är bara bryta ihop och ladda om för imorgon. Bra jobbat. Mm.
Det var världens sämsta. Världens sämsta high five och det var lika dåligt fiskat så det är perfekt. Det bara summerar. Bra jobbat. Vill du ta det, Mark, eller? Tar du det? Ska jag ta det? Ja, jaha, nytt vatten. Ja, det blir sjukt spännande. Det här blir ju sjukt spännande. Fan. Lake X, dag 2 är... Vilken sjö ni vill. Oj, det är spännande. Nej, så kul ska vi inte ha det, men nästan. Med tanke på omständigheterna med höga vattenflöden så har vi istället Area X. Ni får därmed välja fritt hur och var ni vill disponera i dag 2. Ja, du, det är bara hem och fundera, David. Det här länet har jag aldrig fiskat i, jag har inte en aning. Men vi får göra läxan och se vad vi kan hitta på. Då kan man inte skylla på någon annan som har valt sjön. Det är helt vårat fel om det är lika dåligt imorgon. Men det som är problemet här är att vi verkligen inte vet. Jag vet på riktigt, jag vet ingenting. Jag vet inte en enda bra sjö här. Det är det stora problemet skulle jag säga. Mm. Men vi ska nog hitta något. Ja. Nu tar vi dem, David. Nu jäklar. Det här ska vi fixa. Det fixar vi. Du vet väl om att alla produkter i Perch Fight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se.